Hej och välkommen till en avsnitt av min julkalender. Idag ska vi ranka topp 10 cringeaste vinerna på min kanal. Nu kör vi, ja! På plats nummer 10 såklart så denna skulle komma. Pen Pineapple Apple Pen. Gjord för 2 månader sedan. Plats nummer 9. Habbo.se's 1 år sportgång. Gjord för 7 månader sedan. Plats nummer 8. Kanaltrailer, min kanaltrailer som jag har, inte har som kanaltrailer längre, men i alla fall, den ligger på 8:e plats och den gjorde det för 8 månader. Efter det, plats nummer 7, så har vi All in One skolprojekt, gjort för 8 månader sedan. På plats nummer 6 så hittar vi Världens bästa dag, gjort för 8 månader sedan också. Plats nummer 5 har vi Gendelnytt, gjord för 8 månader sedan. Många videor som är gjorda för 8 månader sedan. Plats nummer 4. Det bor någon i min byrå. 8 månader sedan också. Plats nummer 3. Try Not To Laugh Challenge, gjord för såklart 8 månader sedan. Plats nummer 2. Mästare på dansa. Just Dance 2014, gjord för 9 månader sedan faktiskt. Och det jag gärna väntar på, första platsen går till Hallå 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 och välkommen av min första video alltså. Gjord för 9 månader sedan. Där har vi min cringeaste videolista. Så ja, hej då.